Hej och välkomna till Artist- och musikerhälsan, och det här är filmen som handlar om flöjt. Och här sitter du högt och bra så att du kan få benen i golvet och du vilar på ditt bäcken och du har en rak och fin ryggrad. Här blir det viktigt också utifrån att vi behöver använda luftflödet, så då är det ännu bättre ju mer stabila och förankrade vi kan göra oss. En svårighet här handlar om vänsteraxeln. Att det finns lite olika varianter där, att man ibland vill lyfta upp den eller vrida sig på olika sätt. Men att försöka tänka tyngd i den så att man blir avslappnad. Men var lite observant på så att den inte faller framåt. Och en sak som kan underlätta för det är att vi tänker lite tyngd i skulderbladet så att det liksom ger en stadga där åt axeln. Är det sen så att man behöver ha någon form av rotationer eller vridningar baserat på vad man vill titta på, så är det en fördel om man kan ta det med hjälp av sina ben. Att ska jag lite grann åt vänster så trycker vi fram högerknät så följer liksom hela överkroppen med då. Och släpper man efter där så faller man tillbaka i sin grundposition. Och naturligtvis detsamma då, om man skjuter fram vänsterknät så får man en rotation där som blir hjälpsam för en. Och då kommer vi till det som är svårast när det gäller flöjten, och det är handpositionerna. Vi börjar med högerhanden, att försöka liksom komma lite underifrån så att vi kan behålla rundheten och se knogarna. Och vi försöker också hålla ut tummen här. Flöjten vilar nu på en rätt så stor yta på tummen, och det är för att det är så det blir bekvämast och känsla av att man får en stabilitet. Det som är lite sämre för själva handen här är att den här översträckningen ger en hög spänning i själva tummen, får en viss påverkan på hur snabba vi kan vara i fingrarna och ger också lite spänning i handleden. Det mest optimala är om vi kan få en lite rundare tumme på det här sättet. Någonting åt det här hållet, så hade det varit att föredra. Det som då kan behövas är att stötta upp med en sån här liten plastgrej som man kan köpa och fästa på flöjten, som då ger lite stöd här på sidorna. Och då kan det göra att man klarar av att hålla tummen i den här positionen. Och sen är det ibland problem med lillfingret här också, att det måste sträcka sig väldigt långt och det kan vara lite svårt med koordination och så, för det är lite knackigt och hoppigt lillfingret. En fördel kan då vara att experimentera med hur man vrider det här sista stycket på flöjten. Alltså att man vrider mot sig, och då blir det bekvämare för ditt lillfinger. Då har vi vänsterhanden som bär flöjten med hjälp av tummen och här liksom på insidan av pekfingret. När vi kommer så här nära instrumentet så blir det också lätt en spänning här emellan. Det blir liksom att man trycker in fingrarna. Och det trycket där in, det kan bli kostsamt för handen. Kanske kan det vara en hjälp för spänningen som blir här över pekfingret och tummen om man får lite mer distans mellan pekfingret och flöjten. Alltså typ, knappt så tjockt som en möbeltass eller någonting, men att man får någon liten millimeters liksom avlastning där, och då kanske det liksom går att släppa lite grann i den ansträngda knogen där. Men det där är svårt, men man får utforska lite grann. Då har vi kommit till den stående positionen med flöjten. Så här är det att kunna känna sina fötter, landa på benen, mjuka knän, korrigera så att man hittar där bäckenet kan bli parallellt med golvet och ge bra stöd för överkroppen. Sen när vi då lyfter upp flöjten så kan det vara så att det skulle underlätta för spänningen som blir i bålen och för andningen om vi flyttar fram vänsterfoten lite grann, ett halvt steg eller någonting, så att vi där liksom kan få en lite annan frihet i rotationer. När det då gäller själva ståendet så kan det mer handla om att vara fokuserad på hur jag positionerar mina fötter och mina ben. Att det här lilla steget fram kan alltså då ge en större frihet och större avspänning upp i överkroppen. Så utforska det, och sen händer och armar är i princip detsamma som vid sittande. Så lycka till!